Sverigedemokraternas ekonomisk-politiska talesperson Oscar Sjöstedt gick under torsdagen ut i en artikel i Svenska Dagbladet där han förkastar vindkraft och säger nej till utbyggnaden av ny vindkraft i Sverige. Nu svarar oppositionen med Magdalena Andersson i spetsen med att ställa krav på att statsminister Ulf Kristersson ska ta avstånd från Sjöstedts kritiska ställningstagande gällande vindkraften. Oscar Sjöstedt, nu kräver Magdalena Andersson att Ulf Kristersson ska tillrättavisa dig. Tror du att du kommer få en korrigering av statsministern? Nej, det tror jag inte. Jag tyckte det var lite roligt så jag skrattade lite grann när jag läste det där. Varför tror du hon kommer med sådana här krav? Jag vet inte. Hon vill göra sig märkvärdig på något sätt, antar jag. Men det är ju mest snöbos om man ska vara ärlig. Magdalena Andersson tycker även att ditt uttalande om att vindkraft är dyrt är ren desinformation. Vad säger du om det? Nej, det är jättelöjligt att börja liksom, alltså jag har respekt för att hon tycker annorlunda än vad jag gör och landar i en annan slutsats än vad jag gör. Men man kan inte hålla på att ena sidan står och anklagar den andra sidan för desinformation. Det blir lite barnsligt så att säga. Man måste ju, båda uppfattningar är ju liksom fullt legitima som åsikter betraktat. Alltså vindkraften har ju, det vi är överens om i tidavtalet är ju att vi ska råda konkurrensneutralitet mellan liksom kraftslagen. Men jag menar ju på att vindkraften har ju en subvention, eller åtminstone en dold subvention i det avseendet att staten står ju för anslutningsavgifterna. Och det är en väldigt, väldigt stor kostnad såklart när det kommer till vindkraft. När istället, om du jämför med kärnkraft, där har en stor pjäs med liksom en kabel, har vindkraft med väldigt, väldigt, väldigt många små anslutningar. Så vindkraften är ju liksom inte, det är inte riktigt konkurrensneutralitetsområde mellan kraftslagen skulle jag mena på. Och hade liksom utövarna själva, så att säga, företagen själva behövt stå för de här kostnaderna så hade det blivit mycket, mycket dyrare. Det är ju fakta liksom. Så det är lite barnsligt att komma och skrika liksom desinformation bara för att hon har landat i en annan uppfattning. Det är en legitim uppfattning som hon har och det är en legitim uppfattning som jag har. Liksom. Då kan vi inte stå och gapa om desinformation hit och dit. Mm. Var du beredd på den här reaktionen? Jag har sysslat med det här ett tag. Så man har alltid en beredskap för att vissa normalt på den andra sidan i politiken överreagerar lite grann. Och det ska ju vara lite dramaturgi i det hela. Det hör ju till i någon mening i det som vi sysslar med. Så helt oförberedd var jag troligen inte. Men jag vet ju att jag pratar för stora delar av partiet och folk som sitter i våra kommunfullmäktigeförsamlingar runt om i landet som representerar Sverigedemokraterna driver ju den här linjen, men jag säger ju ingenting i den här intervjun som är så att säga någon ny ingång för partiet, utan jag konstaterar ju också i den här intervjun att det här är en kommunal kompetens, det vill säga det är upp till respektive kommunfullmäktige att besluta om man vill ha vindkraft i sin kommun eller inte. I den kommunfullmäktige där jag sitter ute i skogen i Lilla Skinsberg, där har vi kommunfullmäktige fattat ett beslut att vi ska inte förstöra vår vackra fina natur med en massa vindsnurror. Och det jag hade hoppats på är att alla andra kommunfullmäktige i landet är lika kloka som vi är i Lilla Skinsberg och fattar samma beslut. Känner hon sig trängd, tror du? Det vet jag faktiskt inte. Det kanske hon gör, för att jag tror ju att människor som, eller jag tror mig veta snarare, att människor som inte bor då i Stockholms innerstad utan som riskerar att drabbas av den här oangelägenheten, där tror jag hittar ett ganska stort flertal som har samma linje som samma ingång i den här frågan som jag har och samma linje här. Då. Men jag vill fortfarande understryka det att i min roll som riksdagsledamot så ska inte jag gå och säga åt en kommun hur de ska planera sin kommun. Då, utan finns det en kommun där alla som bor där älskar vindkraft och vill ha jättemånga vindkraftverk, då ska de ju såklart bygga det. Då. Men jag hoppas ju att de flesta kommuner är lika kloka som där jag sitter. Finns det belägg för Magdalena Anderssons argument att Sverige skulle bli ett fattigare land med lägre välstånd utan vindkraft? Nej, absolut. Det är ju tvärtom, för vindkraften är ju inte liksom, den är ineffektiv och den är oplanerbar i den meningen att den är väderberoende, men den är också väldigt, väldigt systemstörande. Tittar vi på den här vintern som vi har gått igenom nu, så var ju produktionen från vindkraft kunde pendla med en faktor på över 100.
från ena dagen till nästa då, beroende på vädret. Och vi kan inte ha mer inslag av den typen av volatilitet i vårt energisystem, utan vi behöver ha mer inslag av baskraft som är planerbar. Och det är ju i princip vattenkraften och det är kärnkraften. Om inte vindkraft, vad ska Sverige satsa på istället? Ja, det är som jag säger, det är ju alltså gå från oplanerbar kraftproduktion till planerbar kraftproduktion som man kan släppa på och av då, beroende på om det är minus 20 grader på vintern eller plus 20 grader på sommaren. Det styr ju liksom behovet lite grann. Då kan vi inte ha oplanerbar kraftproduktion, utan då behöver vi ha planerbar kraftproduktion och baskraft då. Det är i princip vattenkraft och vindkraft, eller vad ska jag säga, då hör jag verkligen på för sig, men vattenkraft och kärnkraft. Och vattenkraften kan ju förvisso moderniseras i vissa avseenden, men den är ju i stora delar ganska utbyggd, och då är det ju kärnkraften som gäller såklart. Hur ställer du dig till att de negativa konsekvenserna av vindkraft som man lyfter bemöts med konstaterandet om att det alltid kommer effekter av ekonomisk tillväxt? Nej, men ja, det är ju i och för sig sant i något avseende, men vindkraften är ju så extrem på det sättet att den tar ju upp så väldigt mycket plats om den ska ge någon effekt då. Jag menar, det är ju bara att titta på volymen av någon av våra kärnkraftsreaktorer, och så tittar du på effekten på dem, och sen så jämför du med hur många vindsnurror du behöver smälla upp för att få samma effekt. Det är ju en extrem ratio såklart. Så det är klart att rent på en principiell nivå så är det helt sant då. Det är klart att man kanske inte vill bo granne med ett kärnkraftverk heller. Men vi behöver ju inte ha 4 000 kärnkraftverk eller 40 000, utan vi behöver ju ha några stycken. Och då blir liksom oangelägenheten blir ju så väldigt, väldigt mycket, mycket mindre. Det är ju liksom extrema mängder, det är ett extremt antal vindsnurror som behövs för att ersätta en enda kärnkraftsreaktor. Så det blir ju liksom, det är på en helt annan nivå liksom. Det är så extremt. Tack snälla Oscar Sjöstedt för att du svarade på mina frågor, och tack för att ni tittar på Riks.